I love bad bitches. That's my fucking problem. Ja, det är ju att han har problem då med det andra könet. And yeah, I like to fuck. That's my fucking problem. Alltså vem känner inte igen sig i det här? Ja. Jag rakt in. Ja. Eller rakt in. Vad säger du? Nej, men jag... Ja. Kom där. Vad sa du, Johan? Ja, jag bara prövar en grej. Ja. Jag bara frågade lite försynt. Ja. Vad säger du? Biatch.